Så där är 2190 i dynamikboken. Så det är hockey. Så en hockeyspelare kommer och ska skjuta till en annan. Men den kan inte skjuta precis rakt som man tror att man ska göra, eftersom den har en egen fart. Så därför måste vi räkna ut hur ska man skjuta här för att den verkligen ska komma fram. Så vi vet att spelaren rör sig med den här vinkeln. Så det är 45 grader till den andra spelaren B. Och man har en hastighet VA. Beloppet av den är 4 meter i sekunden. Och frågan är, hur ska man skjuta den här relativt det de kallar synvinkeln här? Här kan de lätt bli förvirrad, men då hålla tungan rätt i mun. Så man ritar VA. VA, och så tänker jag bara så här. VP, pucken i det stationära systemet, har hastighet VA plus VP relativt A. Det är det vi har diskuterat om relativ rörelse. Så det här är relativ rörelse. Och då ser man att om vi då ser att den här skulle vara så. Så det här kan vi nu kalla VP relativt A. Så där är puckens hastighet relativt A. Det är den där. Då får vi alltså en vektorsumma som är puckens hastighet i det stationära koordinatsystemet. Medans det här är ju puckens hastighet i A:s koordinatsystem som rör sig relativt B. B står stilla. Så det enda vi vill göra nu är lite geometri. Så den här triangeln har vi 45 grader här. Vi har 45 grader i det verkliga, i det stationära systemet. Man brukar kalla det ibland det sanna systemet, men det är lite konstigt. Man får välja vilket system man vill, så det är i alla fall det stationära systemet som BA, han står stilla. Så den här längden är 4 meter per sekund, och den här längden är 7 meter per sekund som man skjuter pucken med. Och då kan vi ta sinusatsen för att få ut den här vinkeln. Så sinusatsen säger sin 45 grader genom 7. Lika med sin alfa genom 4. Slår man in det, då kan man lösa ut det, så får man sin alfa lika med 4 gånger sin 45 grader genom 7. Så slår man in arcsin, så får man alfa ungefär lika med 23,8 grader. Och det visar sig då vara svaret. Så varför är det svaret? Jo, man ser här att den vinkel som vi har här är, man kan dra ut så här, så ser vi att det är precis vinkeln mellan VPA, som var den här, och VP, som var den här sträckade linjen här. Det är precis den här vinkeln alfa. Så det är svaret.